Trotsky var en cyniker och sadist av värsta slag. Han brukade ofta avrätta sina offer själv. Han mördade sin gisslan på det grymmaste sätt och han lät även döda barn. Gladeligen beordrade han disciplinära avrättningar. Om dessa grymheter finns det gott om handlingar kvar i kommunistpartiets arkiv. För olydnad avrättades de skyldiga officerarna och deras familjer. Lenins och Trotskys grymhet och skoningslöshet blev vägledande för hela sovjetmakten. Den röda tidningen, Krasnaya Gazeta, publicerade den 31 augusti 1918 sovjetmaktens främsta mål. Det flyter redan floder av borgerlighetens blod, men mera blod, så mycket som möjligt. Redan under inbördeskriget 1920 började Trotsky utarbeta planer på att militarisera ekonomin, bringa den i samklang med krigskommunismen. Han behövde militariserade slavar. Bönder och arbetare skulle få samma ställning som mobiliserade soldater och bilda arbetsenheter närmast jämförbara med militära förband, arbetsbataljoner, och förses med befälhavare. Varje individ var en arbetets soldat som inte kan vara sin egen herre. Om det kommer order om att han ska förflyttas måste han lyda. Om han vägrar blir han en desertör som straffas, vanligtvis med döden. Trotsky framhöll: vi säger att det inte är sant att tvångsarbete är improduktivt under alla omständigheter och under alla förhållanden. I fabrikerna rådde militär disciplin. Bolsjevikledningen började avrätta strejkande arbetare som desertörer. Andra arresterades. Trotsky ansåg att samtliga revoltörer som krävde tryck- och yttrandefrihet och fackföreningar skulle skjutas som ankor i en sjö eller som hundar.